Tja, det är jag igen. Och jag tänkte berätta om min Urban Sniper. Min mobil laddar just nu, så lite problem. Men här är den. Väldigt kraftfull och har 2 joule. Eller egentligen 1,8. Men här är kikarsiktspaketet, men jag har monterat fast den. Man får med linsskydd, gult på ena sidan och vitt på andra. Man kan fortfarande se igenom det. Okej. Här är paketet. Och i där är det instruktioner om snipersiktet, rifle scope. Här har vi benstöd. Och just nu har jag spänt fast dem, men jag kan skruva loss dem så det dämpar det. Okej. Och det sätter man fast här. Och så där. Nu sitter den fast. Sen man kan rycka ut dem. Och sen där. Så. Man får med 2 magasin. Kulorna står zigzag. Och här är det andra. Speedloader ingår också. Ja, så. Och så piprensare. Som min förra film Famas. Här får man lite tillbehör. Den där till för speedloader. Man sätter fast den på magasinet, så jag kan visa. Vänta lite. Låter lite här. Så man tar ner den. Och sen tar man fram den. Och pressar fast den. Där. Så. Och sen speedloaden sätter man fast på. Sen trycker man och då går det kulor in dit. Tar man av den. Så. Där. Så. Och så har man kulor. Den här är till för vänster. Left. Alltså. Och här har vi små insekt. Ja. Okej, då kommer vi till själva sniper nu. Här har vi armstödet. Eller ja. Och då pressar man ner den. Eller upp den. Och så kan man justera vilken man vill ha. 2. Vänta. 1. 2. 1. 2. 3. 4. 5. Och 6. 6 olika storlekar. Och sen här. Där har vi, så ser det ut. Och så ser siktet ut. Ja. Ja. Och sen så är det också bolt action i den här. Jag drar upp den. Drar bort den. Drar fram den. Drar fram den. Sen ner. Den låter inte så mycket heller. Här är säkringen också. Där. Så. Den låter inte så mycket. Och
Den är bra. Jag sätter in magasinet nu. I magasin. Och då tar jag ut den här. Det måste man göra. Jag har bak den här. Sen så sitter magasinet. Där ska den sitta. Då tar jag ett av mina magasin. Där. Och stoppar in den så att det klickar till. Så. Sen är vi tillbaka här igen. Och då är det bara att dra ner den. Den är väldigt stark. 2 hjul som jag sa förut. Och ja. Där small det. Den är väldigt pricksäker också. Man kan justera siktet i de här. Det här är bara lock för tillfället. Man kan inte zooma med det här siktet. Så jag ger er ett litet tips att ni ska köpa ett annat kikarsikte till. Men annars är det här siktet helt okej. Så ser det ut. Så här har vi instruktionsbokerna. Urban Sniper från ASG. 6 mm kulor. Ja. Och den där grejen, den där. Just nu är det på höger som den ska vara. Men man kan montera fast den så att den sitter på den sidan. Så om man är vänster. Fast jag är ju höger nu. Så. Okej. Det var allt för mig. Och vi ses säkert i